Ja. Hey, naast kwam me first fremst te lukken wie sectionen. Ja, takk voor dan. En tid är ju 8-3-0 i halvleken mot en Lee som faktiskt skulle förmå sig att näka som helst. Hade du räknat vis ner Aron? Nej, det är bestämt inte. Det var en det var öllar stort ivrats för oss att det var så vanligt som det var i förra leken. Men på det här sidan så visste vi väl att det är professionella spelare och vi visste väl att det ville komma störst efter sådana leken. Men det var öllar viktigt att få uttaget ur förra leken. Vi hade vi få rymliga gå uttaget ur förra leken. Jag kan det ha en chans att skora 2 mål och 3 för oss. Vi kunde ganska för 5-0, hvis vi var öle helt i, men så inte tacka man helt för långa, men vi var öle väl nog vi för oss att ta mat vid spaltan på och vi visste jag att sedan hade vi blivit trubbel, men vi var öle fokuserade på att ha gå och så show nice and sedan var. Och ta visst jag inte ta som bär och kom jogging dist. Så börjar vi att det var 4 mans utanför som alla samlade nog att det var öle att hatta på att börja inne. Hur ska vi spela till att det är Strömmen och Klara att samla samman ett skett kryckeli men att Lee som anklar 4 stamspelare och lugga att klara spela bäst så skipa och så gott om att träna någon Lee som är fullt professionell. Det säger jag när vi spelar en Iron Distance. Det är väldigt ofta att du får ett urslut att du manglar de största profilerna av Lee. Det är, jag vet inte vad det är ordentligt, vad det är för några, men det är ofta att man sänder bättre samman och man offrar sig att lyta sig inte mer. Alla djävlar sig att lyta sig inte mer och alla trakter kanske det. Jag har alltid särskilt att ta er spelaren som Arnbjörn och för annars, ja. Alla tar stamspelaren i joken, tar virkliga trakter karakter och ber att ta er nutspelaren i joken dist. Vi fyrre håller ikke til at bedre gang av alt, at det blir få mål. Når er du greier i vil at dette her, dette for faktisk bedre vel til? Jeg vet ikke, jeg har alltid særlig at det tre målet kommer. Ta du vel og sørg at dette kan bli øyelig godt. Men sånn at vi var greier der vi måtte endelig slippe frem med. Kastet jeg foran jeg frem, så ville vi bli straffet henne enda. Verden til jeg vel ligger ikke. Så jeg synes jeg sett noe, det er øyelig største teknikere og spiller øyelig gående fotball til tøyer. Jag synte illa skipar i backchatten helt enkelt, men det var det som vi inte minnade distan på. Det här tar illa skipar i backchatten, det vill säga. Vi håller inte någon till att komma in och är 8-3-0 och män sättas ner här. Vad säger du efter det? Nej, jag vet inte. Det var män var öliga glädjer och öliga stolta av det som var i Afrika. Och vår öliga fokuserar på att vi skulle inte föra ner i sidan och vi skulle kämpa och kunna och verkligen arbeta hårt. Det sista lötnat, det sista lite när jag tröttade ut, kändes detta som att vara ett lötsinter här är distant här som vi ganska vandrar sådär i FD-allt ner? Ja, det var jag nog säga. Men går oss öra när vi förhållar oss. Ja, som Onkel Populär säger, vi investerar i när vi förhållar oss. Och det händer sig alltid upp på ändan av distant. Och eisen det är att du spelar mot sådana utländska lejer som är nere som är professionella. Det arbetar här igen till förska lejerna. Och så är det så att du kommer under pressen först. Så är det Tanasse Dystren till alla vinn till Armenia. Det var långt nivå om att det är alla dina ojärer, men det var svart att gå och möjliga att gå och ojärer. Jag kör inte. Vi färger ner här och trycker 100% på att vi minns att vi spelade en Dystren ju i Baku mot Kvara Baku i fjol. Och Tan Dystren, där var vi inte framme för mig när alla förra hållet. Och vi spelade Dystren 0-0. Det här är en fantastisk Dystren här vi hade chans att vinna mot enda Dystren. Vi kommer till en öliga gå en chans här vi missar av stötchen, men... Men allugal haldi at spela var øyla stoltu ta kvöldi her nere, at det er just so gott. Det er det samme vi fer nyr her at røyna at få samme slag urslit. Hent lukka 6-0 og gå etnin i Armenia. Jo, takk for det.